Det är faktiskt få kritiska röster, men man har ju sett folk skriva på nät och den där går ju inte att åka på semester på. Nej, då hade jag åkt till en lokal MC och köpt en hoj. Jävligt dumt att bygga något sånt där och åka på Europasemester. Tjena Foppa! Tjena! Läget? Jo, det är bra. Ja, får gratulera till... Vad var det du var någonstans? Ja, nu sist var jag i Oslo, på Oslo Motorshow. Ja. Och där gick det bra. Det var bäst i en show, en cykel jag har. Ja, för er som är nya på kanalen tänkte jag presentera vem Foppa är. Det finns en annan serie som jag gjort som heter Brooklyn Choppers, där man kan se Foppas andra helt galna byggen. Ja, för vilka av oss har en kompressormatad Harley Davidson? Eller en jetdriven Harley Davidson? Eller en cykel med en jetmotor på? Eller varför inte en gammal Vespa med en crossmotor? Och Foppa figurerar ju även på Speedweeken. Där finns det 2 avsnitt ni kan gå in och kolla på. Det går ju ut på att köra så fort som möjligt på sjön i Årsunda. Och där finns det ju inte ett enda fordon som är normalt. Så har du missat det, kolla på de episoderna. När vi var här sist och filmade, ska vi säga, då fick vi täcka över grejerna i garaget. Jag fick absolut inte vara med i bild, för det var superhemligt. Nu är den klar. Ja, inte riktigt. Det ska bli lite mer grejer på, men den är klar så att den fungerar. Och det gick att köra in på Norrtälje Custom Bike Show med nöd och näppe för att kunna vara med där. Då. Vann du väl där också, va? Ja, jag vann min klass, custom-klassen, och sen fick jag ett wildcard av Neil Blaber till VM i hojbygge. Han var med i juryn själv, han var inte överens med de andra jurymedlemmarna och ville absolut ha den här hojen med. Men de andra tyckte att det var mer konstverk än motorcykel, och jag kan väl hålla med, det är ingen bra motorcykel så. Men Neil Blaber ville absolut ha med han till VM, så han gav mig ett wildcard som han bestämde där och då på scen. Det var rätt coolt att få ett sånt. Ja, ska vi ta och titta på den här då? Så du kan ju berätta vad det är för någonting. Det är en motorcykel som går på luft. Komprimerad luft, tryckluft. Var får man en sån idé ifrån? Ja, det undrar jag. Det bara blev så. Konstverk kan jag hålla med om att det är. Ja, jo, det är ingen rejäl effekt i han eller. Ja, man skulle kunna få om man ville. Det var ju glascylindrar i glas. 10 bars tryck. Ja, jag garanterar att de ska hålla. Jag var uppe på 8 kort och bara testa. För att vara säker på att det inte skulle gå sönder då. Men hur mycket jobb har du lagt ner på den här? Ja, det blev mer än jag hade tänkt, kan jag säga. Mycket mer. Det var inte ens mer att det skulle bli motorcykel från början, utan jag hade det här vevpartiet från HD järnsports där, gammal 70-talare. Så skulle jag göra något konstverk bara, men då var det så gott skick och så här. Så sen började jag fundera och så hittade jag det här röret, det är tillsvarvat lite grann, ett rostfritt rör. Och så tänkte man att jag skulle göra en motor bara, och sen dra runt den med just med klocka så han startade varje hel och halvtimme, så gick han några varv. Så jag började bygga lite och sen började jag fundera på om man skulle göra en pneumatisk motor som gick på luft. Ja, och så, sen spårade det ur. Från början skulle den vara helt metallrå, allting hade jag bestämt. Ingen färg, ingenting. Men sen började jag putsa på några bitar och så, sen blev det bara värre och värre. Så efter Speedweeken förra året, då satt jag i rejäl fart. Då var allting metall, rått, opolerat. Så jag hade ju bara några månader på mig när jag fick för mig att så här ska han inte vara. Han ska vara blank. Och mer steampunk-stuk då. Ja, du har ju verkligen finish på den här. Fantastiskt fina va? Ja, det är därför jag skulle vilja ha den i vardagsrummet. Skulle göra sig bra där. Men du vet, när jag var hos Mario då fick han ha sin moped i sovrummet. Men då var det ju en William Morris-tapet va? Är inte det vi brukar säga Kristina, att det är förhandlingsläge? Att ha en moped i sovrummet? Ja, att ha en veteranmoped i sovrummet gav ett väldigt bra förhandlingsläge. Då blev det en William Morris-tapet. Ja, jag vet inte hur jag ska kunna förhandla in den här. För när hon är bortrest någon får vi be någon kompisar hjälpas åt att bära in den. Sen blir det svårt för henne att flytta ut. Här till exempel kopplingen. Det är en sån här badproppskedja. Men det är ingen tung koppling heller. Så lätta lamellerna där. Och lamellerna är champagnekorkar från frugan och från en kompis. Som jag har fått skurit till. Gjort lameller om. Gasreglagen. Det här är en vattenkran. En gammal mässingkran. Och kedjan är det till ID-brickan, det är militära. Nu har jag ingen om jag skulle bli inkallad. Så jag har den i fickan. Och den löper här i mässingröret till vattenkranen här. Och här den går ju på luften här, sa vi det?
Det är många som undrar hur jag kan ha glascylindrar och varmt då. Men det blir ingen varmt, det blir tvärtom, det blir kall. Ju mer jag kör ju kallare blir den. Luft in här. Och så fördelas det ut här framme till båda cylindrarna. Och då lär jag ha slangar där då, för eftersom det är rörligt. Sen har jag övertrycksventiler här. Om jag motorbromsar, en kolvmotor är inte optimal, men det är jävligt bra kompressor. Så då börjar han ju pressa tryck istället. Så då har jag övertrycksventiler här då, så han släpper ut trycket för att rädda om glascylindrarna. Ja, var kommer cylindrarna ifrån då? Det är från min lokala glasfirma, Bomus Glas, alldeles bredvid här. Jag gick inte att berätta vad jag skulle ha dem till, för det var ingen som begrep. Men jag ville att de skulle tåla lite tryck och inte vara allt för tjocka väggar på dem. Det här är 5 mm ungefär. Så då lyckas de fixa de här. De ska klara 10 bars tryck då. Det är ganska dåliga toleranser annars på glas och så här. Det är en viss skevhet. Och jag har ju mätt de här nu, det skiljer inte så. En tiondel skiljer det hur man än mäter och så här. Så jag lär ha lite tolerans på kolvarna då. Ja, kommer kolvarna ifrån då? De har svarvat från ämne och fräst ur här. Men sen tätningarna, de är specialsvarvade på Momentum här i Gävle, en firma jag jobbar på förr som håller på med specialtätningar och så. Okej. Så det är purmos heter det, självsmörjande polyuretan. Purmos? Purmos. Låter som en gammal dagens rätt. Och så är det, de är specialsvarvade så att det, läppen som går mot glaset är ganska tunn. Så de går hemskt lätt. Det är inget för minsta friktion då liksom. Så jag har fått ett frågor om till exempel kolbullsbussningarna här uppe. Det är inte mässing som det här sitter i mässing, men det är bara en liten för att det ska vara snyggt istället för det är en riktig kolbult. Men då har jag ett kapslat nårlager där istället för glidlager uppe som är smort med fett och som stannar kvar där inne. Och sen veven har jag gjort en liten specialpip så jag kan smörja det i rullager här i tappen. Så det behöver inte så mycket olja, speciellt inte med den här effekten och det blir inte varmt heller. Det blir kall när man kör. Så då har jag en liten pip så jag kan droppa ner olja på. Med det som en gaffel vid stakarna så det sprids där då. Varför är det timglas här? Ja, han går ungefär 3-5 minuter. Och det här är 3 minuter där, på en tank alltså. Som det är nu. Så när den här då runner ner då är det slut på färden. Här borta har jag gammal kopparkärl. Egentligen, jag tror det är en ogrässpruta som man pumpade upp då. Men nu har jag tagit upp sågar isär den. Så i här har jag nu är den tom då, har jag en dykartub. Dykarflaska med 12 liter 200 bar tryck i. Så har jag den här på ryggen. Vansinnigt obekvämt kan jag säga. Det här var alldeles före Norrtälje, 2 dagar före. Jag lär fixa någonting så jag kunde ha luften. Jag tänkte först ha någon rökgastub, men det ser ju så jävla modernt ut. Hade jag den här stod och så hade jag en flaska som passade. Men jag hade inte provat. Jag hade provat den här på ryggen bara. Bara den väger väl, jag vet inte, massa kilon. Ja, men det känns lite obekvämt, men det går väl an. Men sen i Norrtälje, då skulle jag ju köra in. Den där sträckan tar för normal hoj tar den väl 3 minuter. Det tog väl 25 minuter för mig. Eller jag stanna och hålla upp tanken. Det gjorde så jävla ont här i, vad ska man säga, axel. Jag hade vecka efteråt hade jag röda märken och någon hade försökt strypa mig i armhålen. Det gjorde så jävla ont. Det sätter jag aldrig på mig något mer. Någonsin. Har ju kunnat gjort det här lite bekvämare då. Så har det inte gjort så jävla ont. Men det var ingen bra idé. Men det kommer att bli bättre när jag bygger sidovagn här med mycket större lufttank. Än den jag har nu på ryggen. Sidovagn? Ja, jag ska bygga en sidovagn till den. En liten nät bara med lufttanken på. Ja, och så framförallt får jag med mig mer luft. Tuben ska vara där. Det är en gastub till en Volvo V70. Det är lite grann som Thomas och hans spark va? Ja, precis. Det är Thomas som har tipsat mig lite. Jag har tagit lite hjälp av honom. Vi håller ihop vi jättekillar från Speedweekend. Ge varandra jättebra tips. Det är skönt att man har några att bolla idéer med. Det är inte så många man kan bolla såna idéer med. Folk ruskar mest på huvudet. Jag skulle gärna vilja ha hjälp vad det kan ha varit i han. Det kan du filma sen. Ja, men det kan vi fråga. Vad kan det ha varit? Ja, för när jag öppnar den här, det är någon som har sagt att det kan vara nikotin då, att det är jag vet inte om det luktar någon längre, avgas eller ogräsmedel. Nej, nu luktar det inte så mycket. Jag målar det invändigt för där skulle det vara en lång stång och en pump här i. Meningen var att det skulle se ut som man pumpar upp den här då. Vilket en del trodde faktiskt. Undrar hur många gånger jag hade stannat och pumpat innan jag åkte in till Norrtälje.
Nej, alltså det var den ohyggligaste stank jag varit med om. Det var så frän lukt. Och jag googlade och grejer. Jag kom också fram till nikotin. Men sen var det andra. Det kunde vara andra DDT eller alltså att det var riktiga. Så jag blev ju rädd för den jävla flaskan. Stoppade ner en vattenslang och hetvatten. Då var jag inomhus i en tvätthall. Och sen kom jag in och det var sån jävla stank inne i tvätthallen där. Så jag vågade inte gå in, så jag öppnade porten från utsidan för att ja, fan vet vad det var i tanken. Alltså det var jag såg ingenting kvar, utan satt ju på väggarna. Men det var riktigt vidrig lukt. Sen har jag försökt skrubba ur den och så här, men den luktar inte tårta. Och själva kopparkärlet var gjort för 8 bar i alla fall. De här hjulen är några gamla vagnshjul. Så däcken är här, det känns som att det är från 50-talet någon gång. Var du hittade dem någonstans då? Jag var på ett swap för jättemånga år sedan, stått här i garaget i evigheter. Nu fick jag användning av dem. Var livrädd när jag skulle kränga av dem när jag skulle lacka och greja. Jag såg inga sprickor. Tänkte nu går de väl i bitar. Inte en torrspricka i dem. Jag vet inte, det var annan kvalitet förr. Michelin-däck, så är det gamla loggan. Den ser inte ut så där nu. Så jag vet inte riktigt hur gamla de är. Men de ser för jävla fin ut. Och jag har inte smörjt in dem, de är inte blanka och så här. Det är lite så plastig yta, men så har de sett ut. Jag har inte ens tvättat dem. För jag vill ha lite gammalt slitet sadeln. En gammal cykelsadel, en gammal Brooks. Det är typ samma sadel som du har på Elbrut då? Jajamän. Fast den här är mörkare skinner. Det är lite så här varierande kvalitet på dem där. Den här styrningen, den har jag får jag kritik för såklart. För att det är inte optimalt. Det är samma försprång pratar man på shopperspråk. Alltså det är 11 cm försprång. Så den är alltså jämnt balanserad så. Men det är en jävla skillnad att styra och vicka än att göra så här. Så med prototypen jag gjorde med en trampcykel lite slarvigt svetsa ihop och satte styrhuvud här från cykeln. Då hade jag ju styre här då, så här. Då var det inget problem alls. Ja, det blir en våldsam gaffelvinkel, men det gick ju att cykla. Liksom hålla balansen så här. Men det blir annorlunda när man ska göra så här istället för att styra. Så det kräver ju, man lär tänka hela tiden när man kör. Man håller på att bryta av styret. Man ska hålla balansen. Den går inte så jättefort den här, antar jag. Nej, men det kommer att bli lite bättre snurr när jag får en regulator. Eller när jag får till en regulator med mer flöde. Eftersom jag har 200 bar som jag ska ta ner till 5 bar kanske. Så lär jag ha en regulator som pallar de där tryckerna och som ger lite volym. Men för jag menar på att får man lite hastighet på den så är det så mycket enklare att köra än vad det är. Ja, eftersom man går knappt lite över styrfart nu så är det ju bara det är ett bekymmer att det går så sakta. Nej, ska vi testa den? Ja. Eller jag ska nog inte köra för han är så klen, regulatorn håller på att säga upp sig totalt. Kan ta kör runt den lite, förklara lite hur motorn funkar. Absolut. Intresserad. Hur har reaktionerna varit på den här då? Mestadels positiva faktiskt. Mycket tjejer tycker han är fin. När man har varit på utställningar så är det kvinnor som har kommit fram och kommenterat och tyckt han är fin. Alltså designen tycker jag och tycker han blev lyckad så. Men ja, det är ju ingen jättebra motorcykel. Den är mer snygg. Så jag kan ju förstå lite den här juryn då som inte ville att den skulle till VM i hojbyggare eftersom det var mer konstverk än motorcykel. Mikael Östlingar som har målat den här och jag försökte förklara för honom hur jag ville att det skulle vara som en gammal symaskin. Det ska ju vara steampunk-stilen då så här. Och så ville jag att det skulle inte vara så supernoga. Det ska inte se ut som att ha stripar med plaststripe eller. Det ska ju vara gammal, viktoriansk stil. Steampunken är ju viktoriansk. Liksom det ska inte vara perfektament eller. Jag tyckte han förstod bra vad jag menar och så här när han målade den. Vi kom verkligen överens. Jag är ruggigt nöjd med. Vad heter den för någonting? Aerium. Som på latin blir typ luftburen eller typ så betyder det. Tyckte jag låg bra i mun också. Så fick det bli så. Ska vi visa lite innan jag kör igång hur det... Ska jag hämta en skiftnyckel kan vi dra runt lite så du ser. Och här ser man nästan. Ser du? Eller har du på den sidan nu? Då lyfter avgasventil här då. Så inuti har jag gjort egna pneumatiska ventiler då. Nu kommer insug öppna. Nu öppnar han precis där han vände. Så nu kommer det luft in till den här cylindern.
Han låter inte som en HD för att det är en HD-vev nu, för nu tänder han precis på varenda varv. Hon tänder strax efter varann. Det är därför luften har så svårt att räcka till. Nu har han bara fyllt den där. Och nu bara han även fylla den. Så i princip, det skiljer några centimeter i takten de går. Annars har de ju tänt på varannan. Men vi kan köra lite, får du se. Sätta på lite luft här och se. Oj, vad händer nu? Nej. Kanske ska öppna. Nu kan jag inte gasa här som jag hade tänkt. Det låter som ett ånglok ju. Ja, lite mer. Sänka farten lite, kanske hinner se lite mer. Och du ser det blir ganska ryckig gång eftersom han tänder liksom kort efter varann på samma varv. Nu går det extremt sakta. Men det blir väldigt ryckig gång. Man står ju, det är lite skillnad mot för pulsjet-grejerna jag har. Ja. Det är lite behagligare ljud här. Nu körde jag inte så länge. Den här var ju precis som en isklump i Norrtälje. Jag körde en helt tub och lät han stå och gå i flera minuter. Så folk flockas ju runt han då. Kan köra runt han lite. Kör. Kan jag gasa på lite här. Håll i hatten. Ja. Läskigt va? Så här skulle man kunna ha en stå och ticka i vardagsrummet, tycker du inte? Jo. Är det ytterligare en anledning varför du ska ha den i vardagsrummet? Ja, eller hur? För det här är en trimmad andningsregulator. Och det är ingen människa som skickar in 8 bar i lungorna. Så han är liksom inte gjord för det här. Och en sån här nödlösning som inte... Ja, nu lär jag det klart till VM så att den funkar bättre, mer praktisk. De här har jag svarvat först formen, sen har jag har inte så jävla fancy verktyg, det har jag sett här inne. Så jag har skurit med en rondell för jag ville ha så här kungakron liknande. Och sen är det en jävla massa handfilande och grejande för att få till formen. Den där kommer från en kristallkrona, glas. Nå, kapseln här, för att den ska snurra med och sitta fast. Då är det även ett lager, det går en gängstång in här till muttern som drar åt hjulet här då. Då sitter ett lager i bulten då, så den kan rotera med, annars skulle han ju bara stå still där då. Ja, det var en lite sån här kluriga grejer man fick lösa på vägen. Sen har jag gjort bakdrev, det var ett drev som jag har svarvat ur, ja, så det blev tomt invändigt. Sen har jag svarvat själva naven, det här mässingen, det är muttern till allting. Tar jag bort den, då kan jag dra ur hela axeln. Sitter det här på kil då på axeln. Styret, är det ett cykelstyre eller? Ja, delar av det. Det här du ser här, det är från en möbel. Mitt första vardagsrumsbord. Så svetskarvarna här under. Och själva det här, jag tror det var en barncykel. Inte det värsta, finaste kromen, men det tyckte det blev bra för aluminium är inte heller så jävla blankt. Jag vet inte varför det inte går att få det blankt riktigt. Vad var det jävligast med den här då? Det var nog ramen. Jag har ingen riktig bockmaskin utan jag har en sån här knäbock, kallas sån här press. Och får jag en lång rund radio i flera 100 gånger eller flytta den där jäveln för att det ska bli bra. Annars blir det inte jämnt. Det var ju jävligt bökigt. Ja, jag vet inte, har jag sagt det mesta är byggt på skrot liksom. Själva rören är vattenledningsrör. Jag har inget fancy alls. Inget märkvärdigt. Och motorblocker, vad jag menar att det skulle vara aluminium. Det som är själva blocker om man säger. Men jag hittade aldrig någon för någon vettig peng, någon aluminiumbit att svarva ut. Och så hittade jag ett rostfritt eller syrafast rör här. Gick åt några gängtappar och gänga. Det var brutalt hårt. Jag fick lämna bort svarvningen och det för att få en så jämn som möjligt. Det är en kompis som jobbar på en riktig verkstad. Jag fick inte till någon lyster med finsvarvningen, det fick han göra.
Fantastiskt roligt att det gick så bra i Norrtälje, men också i Oslo. Alltså Ja. vad tyckte norrmännen då? Ja, jag tyckte han var helt galen. Ja. Men det var idel positiva, alltså bland besökare och sånt där. Och de flesta var positiva. De fattade att den gick på luft också eller? Ja, ibland vet jag inte. När man är på sånt där forum, när det är mycket vanligt folk som går och slår ihjäl en helg på en motormässa. Kul med blanka motorcyklar och bilar och så här. Så när man förklarar för människa, den går på luft och så jag hade ju riggat det här då, så jag körde där på mässan lite nu och då. Och så, ja, sa han, ja. Men vad har du bensintanken då? Ja men, den går på luft alltså. Det har jag pratat om i 5 minuter här. Har du några nyheter då inför Speedweeken? Jag ska väl uppdatera sparken lite så han blir lite snabbare. Ska försöka hinna med lite testkörningar. Förra året var det precis så han gick. Och sen fick jag ju sparka mig in i mål för att soppan tog slut. Det gick ju åt över 10 liter på 2 kilometer. Ska försöka få lite effektivitet igen. Du, tusen tack för att du tog dig tid att visa upp den här. Ja, och tack så själva. på återseende. Så vi kommer väl synas på Speedweeken om inte annat. Ja, det hoppas jag verkligen. Ja. Ha det så länge. Ja, samma. Hej på det. Ja, hej då.